Hej, hej. Hej och välkomna till den här manifestationen för hotade konstnärer och författare. Jag heter Anders Rydell och är chefredaktör för KRO:s tidning Konstnären. Den här manifestationen är ett samarbete mellan KRO KIF, Författarförbundet och Svenska PEN. Och det är början på ett långsiktigt arbete för att öka förberedelsen för mothot helt enkelt. Upphovet från konstnärernas sida till den här manifestationen och det här samarbetet började egentligen i höstas när vi gjorde ett specialnummer om hot från högerextrema. Vi hade under ett tag fått känningar eller förstått att det fanns en del konstnärer som var hotade. En del var villiga att prata om det, men många ville inte alls prata om det, utan det kom fram mellan raderna. Många var helt enkelt rädda för att om de skulle prata om det så skulle det leda till fler hot. Så vi gjorde en artikel där vi både pratade med konstnärer som ville gå ut och berätta om det, men också konstnärer som fick prata anonymt. Och det som kom fram i den här artikeln var att en del konstnärer har helt enkelt levt under väldigt lång tid under hot och ganska väldigt grova hot. Allt från hot i digitala medier till vandaliseringar, till hot mot hem och till och med misshandel. Men erfarenheten från den här artikeln var också att det fanns några speciella delar av just hur konstnärer utsätts för hot. Till skillnad från andra hotargrupper som politiker och journalister så saknar också konstnärer ofta en bas som skyddar dem. De har ingen redaktion eller en organisation eller myndighet, utan de är ofta egna företagare och väldigt skyddslösa. Det andra var att många har också anmält hoten under lång tid, men det har aldrig lett till någonting. Och det var någonting vi ville försöka ta tag i. Och det här var en sån här artikel där det kändes som att det räckte inte med att skriva om det här, utan det här är någonting vi måste göra någonting mer av. Vi måste agera på något mer konkret sätt. Och det ledde helt enkelt till att vi började inleda ett samarbete med Författarförbundet och Svenska PEN, för vi såg också att det fanns likheter i den här utsatta situationen både för författare och för konstnärer. Tack så mycket, Anders. Gunnar Delius heter jag, ordförande i Författarförbundet, och jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna för att ni har kommit hit idag på Alla hjärtans dag. Personligen kan jag inte tänka mig ett bättre ställe att vara på Alla hjärtans dag än just här med er och med de här konstnärerna och författarna som är här för att dela med sig av sitt engagemang. Många decenniers kunskap och ett väldigt starkt mod också att stå upp för sina tankar, sina åsikter, sin rätt att vara en fri konstnär helt enkelt. Och de här hoten som författarna, konstnärerna och alla andra fria kulturskapare utsätts för, de är ju i hög grad organiserade. Så att det är väldigt viktigt att vi ser till också att vi också är organiserade och att vi vet vad vi ska göra och att vi upplever att vi har stöd. Och där brister det tyvärr på många punkter idag. Från polis och åklagarmyndigheter så vet man inte alltid riktigt hur man ska hantera de här hoten, och de leder sällan till fällande dom heller. Och det är viktigt att också se till att de erfarenheterna som vi ska få lyssna på idag här också, att veta att bakom varje person som delar med sig idag så finns det också ett väldigt stort mörkertal. Folk som inte riktigt förstår att vad de är utsatta för. I Författarförbundet till exempel så har vi medlemmar som blir förvirrade. Det kan vara ett brev som kommer från Nationaldemokraterna, ett handskrivet brev. Då tänker man så här, varför kommer det här handskrivna brevet just till mig? Det är inget personligt hot, men man får en stark obehagskänsla. Och man vet på något sätt att det handlar om ens konstnärliga praktik. Eller så kan det vara, som vi ska få höra sen, mer manifesta hot som man blir förföljd, man blir uppringd, mail, i värsta fall misshandel. Så att det här skapar också en väldigt stor otrygghet i vår led. Och
I värsta fall kan det också leda till självcensur, att man låter bli att dela med sig helt enkelt av sin kreativitet till omvärlden. För att det finns odemokratiska röster som försöker stoppa en. Tack till er som är här idag och tack till konstnärerna och författarna som är på scen. Det kommer gå till ungefär så här idag att de som är på scen berättar om sina personliga erfarenheter och sina personliga ingångar. Vi vill ju ha ett så öppet perspektiv som möjligt på de här hoten. Vi vill inte låsa fast eller cementera olika begrepp, utan vi vill att så många röster som möjligt ska få komma till tal. Och sen efter det så har vi DNs kulturchef och vår kulturminister här som ska ge perspektiv från medias håll och från politikens håll. Och sen så ska vi ha en paneldiskussion också när vi diskuterar den ideologiska bakgrunden till de här hoten också. Och sen ska vi berätta lite grann om det här långsiktiga arbetet som den här manifestationen är ett startskott på. Men först ska Ola berätta lite grann. Tack! Hej alla, Ola Larsmo heter jag, är författare och just nu ordförande i Svenska PEN. Jag tycker det är väldigt bra att det här initiativet kommit till stånd. Det ska väl ärligt säga så att det var författare från KRO som drog i trådarna från början. Det här med hot och en hotkultur mot människor som uttrycker sig offentligt i konstnärlig form, det är ingenting nytt. Jag har förstås egna erfarenheter av det. En vårmorgon 2006 så vaknade vi upp till att någon hade målat vårt hus med hakkors, ganska stora, sprayade sådana. Och det hade att göra med att jag just då hade skrivit texten till en dokumentärpjäs som det kallade Bollhusmötet i Uppsala som visades på Stadsteatern. Det där har förstås följts upp av ett antal ganska obehagliga påminnelser om att det finns folk där ute som läser och följer vad man skriver. Det otäckaste jag själv varit med om var att på den så kallade exilen, som var en utbrytning ur Flashback, så listade man inte bara våra adresser utan också mina två barns namn och adresser med en tydlig uppmaning om att de skulle råka ut för någonting. De bytte då identitet. Sånt kommer ni att få höra ganska mycket om längre fram idag. Pens uppfattning är att det har hänt någonting med hotkulturen, och det gäller inte bara i Sverige, det gäller alltså internationellt. Under de år som jag själv arbetat som vikarie på olika tidningsredaktioner så var det en ganska stridström av hot som började komma in. Min första erfarenhet av detta gällde under kriget i ex-Jugoslavien, om man då skrev någonting som föll illa i någon av sidornas världsbild så kunde man vara garanterad ett litet mordhot. Jag har också sett hur extra utsatta mina kvinnliga kollegor var som fick ett antal sexuella våldshot i telefonen nästan på regelbunden basis. Däremot har någonting inträffat de senaste åren som har att göra med, tror jag, att yttrandefriheten sitter trängre på hela planeten. Det skulle vi kunna prata länge om, men yttrandefriheten som sådan är ifrågasatt i land efter land med olika ideologiska förtecken, vilket inte minst är intressant. Vad vi har kunnat se de senaste åren är ändå framväxten av en speciell hat- och hotkultur också i Sverige. Det där är inte isolerat på något sätt, det är likadant över hela världen, men det gäller också här. Och det finns förstås forskning på det här. Jag har de senaste dagarna suttit böjd lite grann över de två rapporter som finns från Brottsförebyggande rådet och Säkerhetspolisen, där man försöker lista våldsbenägen politisk extremism i Sverige. Och det där är ganska intressant läsning, alltså, för det är ju de här grupperna som hoten kommer naturligtvis. Man delar upp de våldsbenägna extrema grupperna i Sverige i tre i den senaste rapporten från 2014. Det är det som man fortfarande kallar vitmaktmiljö, alltså högerextremister. Det är det man kallar autonoma vänsterextremister. Och i den senaste rapporten har då kategorin jihadister också tillkommit. Det jihadistiska hotet tror jag har fått ganska bra mediateckning i Sverige. Alla känner till hoten mot Lars Vilks. Vi har också förstås fått en påminnelse om detta efter det som hände i Paris nyligen. Men bör man titta på Brås och Säpos siffror så är det en lite annorlunda och intressant bild som träder fram. Om man jämför till exempel de våldsbrott som har begåtts av olika grupper så kan man se att man kan jämföra den autonoma vänstermiljön med högerextrema miljön när det gäller antal fall i misshandel.
152 personer hade under en 15-årsperiod misshandlats av människor med vänsterextrema förtecken. 211 av människor med högerextrema förtecken. Men sen kommer den intressanta skillnaden. Och det finns en kolumn i det här materialet där det står mord och dråp. Där står det alltså 0 i kolumnen för vänsterextremister och 14 när det gäller högerextremister. Bara detta tycker jag är ett tecken på att man ska ta hotet från högerextremister på något större allvar ändå. Detta sagt utan att på något sätt förminska då den hotbild som finns från andra våldsbenägna och extrema grupper. Säpo och Brå går också vidare och listar att autonoma, alltså vänsterextremister, har inte lika mycket tillgång till vapen som högerextrema som har, som det står, tyngre beväpning än inom den autonoma miljön med tillgång på skjutvapen och sprängmedel. Så det är alltså inte någon försumbar grupp eller ett försumbart hot. När det gäller jihadisterna så säger säkerhetspolisen så här ordagrant: för Sveriges del är det säkerhetspolisens bedömning att det är en minoritet av de islamistiska extremisterna i Sverige som skulle utveckla en avsikt att utföra attentat i Sverige. Som vi sa när vi satt och pratade innan, kan detta ändras imorgon. Man vet hur hotet ser ut idag, man vet inte hur hotet ser ut imorgon. Och naturligtvis är det ju så att har man upplevt ett hot från en särskild kategori så kommer man ju själv personligen alltid att uppfatta de människorna som farligast. Säpo och Brå går vidare och pekar på att den grupp av politiker som är mest utsatt i relativa tal är sverigedemokratiska politiker. Eftersom de är färre så slår det igenom i, alltså, relativa tal, medan hotbilden mot fritidspolitiker generellt är alltså större i de stora partierna. Socialdemokrater och moderater upplever fler hot i sin vardag som fritidspolitiker om man tar absoluta tal. Och så där kan man hålla på och leka med siffror. Det intressanta med det här det är att i diskussionen och i den bedömning som den förra regeringen gjorde av de här frågorna så valde man att betrakta de här tre hotfulla grupperna ungefär som ben i en liksidig triangel. Alltså att man försökte framställa extremismen som en sorts figur där man kunde vänta sig våld från alla dessa tre håll. Och det kan man säkerligen göra. Men tittar man på siffrorna så är den högerextrema benet helt enkelt längre i den här triangeln. Det finns mer på deras statistiska samvete, om man säger så. Vi ska också påminna oss om att de här högerextremisterna gärna vill få ett genomslag i media. Det som hände utanför Expressen igår, eller Expressens foajé, med tre personer som betedde sig hotfullt, kan ju ses som ett sätt att försöka få uppmärksamhet för sin sak naturligtvis. När jag råkade ut för detta med hakkorsen på husen så ringde jag upp polisen naturligtvis, som man ska göra. Jag fick ett svar som har bitit sig fast i mitt minne. Det löd ungefär så här: är det hot eller är det skadegörelse? Är det hot så tar vi emot en anmälan. Är det skadegörelse tar vi ingen anmälan. Jag sa, det tycker jag du ska veta som är polis, om det här är hot eller skadegörelse. Så han bad att få komma tillbaka till mig efter en stund. Och då ringde han upp och sa, ja, jag har pratat med min chef. Vi betraktar det här som hot. Så vi tar emot en anmälan. Ja, kommer ni att titta på det då? Så jag sa, nej, det gör vi inte. Och det är faktiskt en bild, och vi kommer att återkomma till det under det här mötet, att nästan alla de jag känner, som jag har talat med, som har utsatts för den här typen av hot, upplever att polisen inte tar det på allvar. Hatbrott är en kategori som man inte engagerar sig i. Jag vill hemskt gärna bli motsagd på den punkten, men det är min erfarenhet och det är många andras erfarenhet. Jag vill till sist också bara säga att vi ska påminna oss det här, att de här människorna som tar till våld för att kväsa och tysta meningsmotståndare gör det därför att de har rädslan som sitt vapen. De vill skrämmas, de vill att vi ska vara lite rädda och skraja och tänka efter vad vi säger. Och vilken ideologisk kontext de än verkar i så är de det öppna samhällets fiender och motståndare. De vill tysta oss och alla vi som vill hålla igång ett öppet samtal där vi kan bråka och slåss med ord om våra olika åsikter. Det är vi som försvarar det öppna samhället. Och jag ser det här mötet som ett sätt att försvara just detta öppna samhälle. Tack ska ni ha. Då välkomnar vi upp första talaren här, Anna-Lena Rodinius. Hej allihop. Jag ska ju prata om egna och andras hot och vad jag tänker om det här. Och till att börja med så, det har ju redan nämnts lite att man inte pratar så ofta om det här.
och av väl insedda skäl. Det finns det här, jag har ju levt med de här frågorna i 30 år ungefär, och det är ju det råd man får av polisen till att börja med, men det är också så att, jag ska inte säga att alla är som, men någonstans, en del av de här grupperna får ju verkligen ut väldigt mycket av att vi snackar om dem. De får liksom så mycket uppmärksamhet som de inte förtjänar, kan jag känna ibland. Och jag, i någon mening så gör jag dem mycket större och viktigare än vad de någonsin kan göra sig själva på något sätt när jag pratar om dem, kan jag känna ibland. Samtidigt så hamnar vi i ett läge som vi är idag, att vi måste prata om det. Vi måste visa varandra att vi faktiskt är många som sitter i den här situationen. Vi är många som har likartade villkor, och vi måste också göra det som vi redan har börjat prata om, nämligen att det här är liksom ett allmänt problem som samhället måste ta på allvar och stödja oss. Och jag tycker en viktig sak att påpeka är att det är jobbigt för en massa slags människor i samhället att det finns den här typen av kultur. Men det är ju extra svårt för kulturarbetare, fria yrkesutövare i olika områden. Och det är ganska brett, tänker jag. Jag tänker bild, foto, författare, akademiker. Det kan vara väldigt många människor, men som inte har det där att man sitter i en struktur. Som inte har det här att de liksom kan söka stöd i säkerhetsfrågor och sånt utav någon. Och samtidigt så är det i ett öppet demokratiskt samhälle så är de här individerna viktigare än vad vi någonsin tänker oss. För att det är ju just de fria yrkesutövarna, de fria kulturarbetarna som flyttar taket uppåt, som liksom vidgar horisonten. Det är de som faktiskt går förbi och hittar det där som är viktigt och nödvändigt i en demokrati. Och det kan man säkert göra om man anställer på DN eller något också som vi har med oss här. Men vi ska inte underskatta värdet av självständiga individer som sticker ut hakan på olika sätt. Och det där tycker jag är viktigt att påpeka. Jag är då skrivande författare och journalist egentligen mer och mer med böcker nu för tiden. Och det här med, den här frågan har ju följt mig alla år. Och jag kände när vi kom in här, Ola och jag, Lars och jag pratade lite om det här när vi gick in också, att vi pratar om högerextremister, och det har ju varit mitt levebröd i många, många år att prata om dem. Och samtidigt så känner jag något obekvämt inför att, ja, alltså, jo, men vi vet inte vad som händer imorgon. Vi vet faktiskt inte det, och vi vet inte heller vad jag kommer att drabbas av. Och jag tycker att man måste ha en vid bild, att alla, oavsett om de är 40 000 eller 4 som gör någonting, så är det lika illa på något sätt. Jag skulle inte vilja värdera hoten, utan de som kränker yttrandefriheten och demokratin är liksom lika allvarligt. Och jag kan känna att jag också har sett det här från en massa olika håll genom åren, att just att grupper agerar olika. Jag blir ju inte ett dugg förvånad över de här beskrivningarna som var i Säpos rapporter. Att det finns olika slags extremism från olika håll. Jag ska strax ta några exempel, men jag tänkte bara lite grann på vad jag drabbas av. Men samtidigt så ni förstår att jag vill alltså inte prata konkreta fall. Jag tycker inte att man behöver göra det. Det som vi inte har sagt så mycket om, Ola var lite inne på, det är ju att det självklart är det så att den som lever i, det finns ju massor med länder på den här planeten där man lever under hot utav statsmakterna faktiskt kringskär yttrandefriheten och demokratin. Och de människor är ju till exempel Svenska PEN väldigt viktiga för, och det finns många andra organisationer. Och det vi har i vårt samhälle, om man nu får skilja på det, är ju att vi har individer, i vissa fall organisationer, som kränker i strid med lagarna. Och i strid med rättssamhället och allt det här så kränker de olika människor som de tycker säger någonting som de inte tycker ska sägas. De vill gå före demokratin, de tar lagen i egna händer, och de menar att de har rätt, och att de i kraft av att de har rätt så får de göra det här. Och det är då en lite annan situation. Och det som jag tycker är viktigt att peka på är ju att det som är, i en demokrati så är ju yttrandefriheten är ju verkligen en hörnsten, och den handlar om att oavsett vad vi tycker och vad vi säger så har vi rätt att säga det, och det spelar liksom ingen roll om vi gör det bra eller dåligt, om någon tycker att vi har rätt eller fel. Det är fortfarande så att vi i vid mening i en demokrati ska ha rätt att yttra oss. Jag tror det var Orwell som sa att i en demokrati, så om demokrati och yttrandefrihet ska ha någon mening, så ska även den som säger något som ingen vill höra ha rätt att säga det. Så pass brett måste det vara. Och det gör ju då att vi hamnar i de här lägena. Jag kan ibland bli lite störd på att folk kommer och funderar över hur där Lars Vilks ritar snygga rondellhundar eller om de är roliga på Charlie Hebdo och sådana saker. Att det är liksom det som folk som väcker anstöt, ju det är den plantan vi ska skydda mest. Det som någon blir störd och irriterad över är egentligen det som kanske är allra viktigast. Och jag känner också att när vi låser oss i hotgrupper så hamnar vi också i det läget att vi vet inte. Imorgon kanske vi har omvärderat vad som är viktigt. Vi kan inte sitta och säga att vi har... Vi är den goda klubben, och där borta sitter någon som är
är ond har fel, utan man måste tänka hela tiden att en yttrandefrihet gäller för alla. Och inte minst de här fria kulturarbetarna som ju vi alla, de flesta av oss som är här tillhör, är ju de som faktiskt ibland tänker annorlunda, som inte nöjer sig med Twitterflöden utan skriver flera hundra sidor långa böcker för att penetrera saker från olika vinklar, som vågar tänka tankar som kanske inte generellt är accepterade överallt, men som vi kanske imorgon kommer att säga att det är det som är viktigt i ett samhälle. Så jag tycker att det är, jag tycker den hållningen är ganska viktig. Det är olika slags hot. Det är, har det blivit värre, funderade jag på också när jag satt och lyssnade här. Det där är så svårt att veta. Vi har blivit bättre på ändå att notera att sånt här händer. Vi har bättre statistik på det. Vi har bättre underlag för det, vilket är bra. De sociala medierna har inneburit en oerhörd skillnad, därför att folk kan sprida hat och hot anonymt på ett helt annat sätt och mycket effektivare. Vad gäller nazisthot för min egen del så var det mycket värre när jag började än vad det är idag. Men det beror också på att jag kanske har ändrat inriktning. Så det beror lite på hur vi själva lever. Alltså efter 30 år i det här yrket så kan jag säga att jag har sett det mesta av det här genom åren, och det har varit mer eller mindre allvarligt. Folk är dömda för det. Vad gäller vänstern, det är möjligt att de inte mördar någon, men de kan ju vara så otroligt envetna. Så ska jag säga att om jag har tvekat att skriva en artikel eller göra någonting, så är det nog nästan oftare att det är de som får mig fundera över det, just därför att det är så mycket man råkar ut för. Det är inte misshandel, men det är den där typen av, som också är antidemokratiskt. Du ska fasen inte säga det här. Det är liksom, håll käften, och sådana kränkande omdömerna som bara peppras på en, därför att man säger något som någon inte gillar. Och bara som ett exempel på hur det fungerar i en demokrati, får jag ta det exemplet, Henrik? Du och jag har varit väldigt oense i en fråga, nämligen huruvida man ska bedöma SD som fascister eller inte. Och efter det så fick jag, som då inte tycker det, en massa stöd från en massa extremister och alla möjliga andra på nätet. Varvid de börjar kränka Henrik och det grövsta, varvid jag går ut och säger liksom att ja, men alltså jag kan leva med att jag och Henrik har väldigt olika uppfattningar i den här frågan. För så får det vara en demokrati. Och det som de skrev om dig efter den där debatterna skulle jag inte ha velat vara med om, kan jag säga. Alltså en ganska typiskt exempel. Jag skriver ganska lite om Al-Qaida, men jag har ju varit med om det också. Jag var med i någon debatt i Tensta en gång när vi kom in en kille och sa att allt som gick emot Allah skulle, de människorna skulle dödas. Hade jag hört det här idag hade jag varit betydligt räddare än vad jag var då, kan jag säga, efter det som har hänt i Paris. Det var ganska jobbigt då också. Men det som hände var också alla andra muslimer, turkarna, det var en turkisk förening i den här lokalen. De sa i väldigt slingriga ordalag hur mycket de vördade Allah, men samtidigt nej, så här får man faktiskt inte säga. De islamistiska hot vi har haft har ju då kännetecknats av att vara grövre generellt. Så jag tycker också kvantitet är trubbigt mått. Jag ska väl avrunda snart, tror jag att arrangörerna tycker. Ska vi se. Men jag tycker bara tillbaks till det här med yttrandefriheten, att är det någonting värd så måste den handla om alla former av uttalanden och yttranden. Och vi ska alla känna oss trygga att kunna yttra oss. Och vi får leva med att vi hela tiden har en massa människor omkring oss som vi tycker är fullständiga stolpskott och säger saker som är fel. För det är en del av det demokratiska samtalet. Och vem vet, kanske imorgon har de rätt. Tack. Hej, jag heter Dror Feiler, jag är musiker, jag är tonsättare, jag är konstnär, jag är politisk aktivist. Och det är kanske roligast i ett sådant samtal att börja med att inte hålla med föregående talare. Jag tycker inte yttrandefrihet är obegränsat, och det vet alla som sitter här. Det är bara en form. Vi har lagar som förbjuder att säga vissa saker. Och jag tycker det är precis som det ska vara. Vill vi ha det på annat sätt, då får vi ändra lagen. Alla som bryter mot den lagen får lagföras, och domstolen ska bestämma om de hade rätt eller fel. Det tycker jag är ganska självklart. Vad som jag skulle vilja börja med, det är att dela med mig mina personliga erfarenheter av vad det är att vara hotad och vad det innebär. Det kan vara från att vara hotad och attackerad av en stat. I det fallet staten Israels ambassadör, hög person, som attackerar ett konstinstallation. Till att den statens olika personer hotar
personligen, på telefon, på brev, på massa olika sätt, till att bli anfallen i Göteborg 2011 av okända personer, få ett hakkors på dörren, blev utskälld på gatan som kommunistsvin, judejävel och sådana ord. Det är det som jag har blivit utsatt för. Sen det beror på självklart hur man är som person, hur man tar det. Det är alltid obehagligt. Men det är ännu mer obehagligt när man inser, precis som talare före mig har sagt, när man ser att polisen inte tar hand om den. När man går och anmäler en misshandel dagen innan till polisen och det händer ingenting. När man, precis som Ola Larsmo sa, får ett hakkors på sin lägenhetsdörr. Polisen kommer inte överhuvudtaget, vill inte ta. Och de rubricerar det faktiskt som skadegörelse i det fallet. Jag tycker det är väldigt obehagligt. Egentligen bryter man då kontraktet mellan medborgaren och staten. För staten är vår, det är de som ska ge oss skydd. Vi betalar skatt, de har sin polis och militär, de ska se till att vi är trygga. Om de gör inte sitt jobb, då måste vi se vad är det som pågår. Då måste vi påtala, därför har vi media, därför har tidningar uppmärksamma sådana fall. Därför finns konstnärer som också uppmärksammar sådana fall. Och det är de som måste få den skydd som vi ska ha. Jag tror att det som gör allt med hot väldigt, väldigt svårt är man själv kan bedöma vad man själv tål, mer eller mindre. Men det frågan är, vad är ens närmaste? Ens barn, ens fru eller man, ens släktingar? Det är det som är svårt. Jag vet vad jag tål. Jag vill inte att på grund av min handling ska någon annan som inte har valt att utstå detta ska göra den. Och det gör hela problematiken stor. Samtidigt som jag måste säga att vi alla måste tillsammans våga säga emot. Vi måste våga tycka det vi tycker. Vi måste ta de hot på allvar men inte vika undan. Och det är lättare att inte vika undan om fler och fler säger det klart och tydligt. Att inte bli några få ensamma personer som ska vara mer eller mindre hjältemodiga för att de har inte annat val än att stå där med hoten och sånt. Jag tror att det är väldigt viktigt och det är väldigt, väldigt bra att Författarförbundet och KRO och andra organisationer hjälper sina medlemmar i sådana situationer. Jag tycker också att vi måste faktiskt säga att det är viktigt att tänka på när yttrandefrihet kan hotas av massa olika parter. Det nämns här islamistiska extremister, det finns högerextremister, vänsterextremister, men det finns också stater som blandar sig i andra stater i angelägenhet som på olika sätt försöker pressa och flytta sina positioner i till exempel Sverige. Och det måste vi också tillsammans säga nej, oavsett om vi tycker om den stat eller inte. Den staten ska inte diktera för oss hur vår yttrandefrihet ser ut. Det har vi våra egna lagar. Och jag har brukat säga till många av mina vänner som har olika åsikter om yttrandefrihet, muslimska vänner som säger att man får inte säga så om profeten och så vidare. Jag säger till dem, ja, det är enligt svenskar får man göra det. Då får ni lever här. Tyvärr är det så. Ni är sårade. Jag kan ifrågasätta den personen som vill göra det. Jag kan prata med honom eller henne personligen. Men rent juridiskt och rent samhällsmässigt. Jag tycker de personer bör ha den rätt att yttra sig. Så länge de inte bryter mot lagen, hets mot folkgrupp och så vidare och så vidare. Till den kan vi lägga till att polisen och lagförande myndigheter gör inte, enligt vad jag ser, det som de ska göra. De beivrar inte hets mot folkgrupp. Och då kommer alltid frågan, varför beivrar man viss lag och en annan lag inte? Och det är där tror jag ett stort problem. Och jag tror att vi tillsammans, det är forskare, det är författare, det är musiker, det är politiker, det är vanliga medborgare. Alla måste tillsammans säga att de lagar som vi har måste på något sätt, vi måste leva upp till dem. Vi måste se till att vårt samhälle verkligen tar de här lagarna på allvar.
Och är de inte tillräckligt bra, då måste vi ändra på dem. Vi kan inte acceptera att det finns en slags ingenmansland där människor gör som de vill på grund av att ingen vill stöta det med